50 languages. 7. 7. 7. Numbers. Tal. Tal. I count. Jag räknar. Jag räknar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I count to 3. Jag räknar till 3. Jag räknar till 3. I count further. Jag räknar vidare. Jag räknar vidare. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 7, 8, 9. 7, 8, 9. 7, 8, 9. I count. Jag räknar. Jag räknar. You count. Du räknar. Du räknar. He counts. Han räknar. Han räknar. 1. The first. 1. Den första. 1. Den första. 2. The second. 2. Den andra. 2. Den andra. 3. The third. 3. Den tredje. 3. Den tredje. 4. The fourth. 4. Den fjärde. 4. Den fjärde. 5. The fifth. 5. Den femte. 5. Den femte. 6. The sixth. 6. Den sjätte. 6. Den sjätte. 7. The seventh. 7. Den sjunde. 7. Den sjunde. 8. The eighth. 8. Den åttonde. 8. Den åttonde. 9. The ninth. 9. Den nionde. 9. Den nionde.